Hej hej! Idag är vi på utflykt. Har vi en liten Volvo samlarfarm här. Gammel Volvos. Två 940s, två stycken 240s. Idag tänkte vi kolla lite närmare på den här blåa 240 här. Den är på väg att skickas av här eventuellt nu då. Så att tänkte göra ett litet inslag på om den innan den försvinner. Allihopa de här bilarna är ju inköpta ungefär i samband då. Den blåa här är skaffad 2016. Det är Blocket fynd allihopa av en Blocket entusiast som köpt upp de här bilarna. Och den här blåa 240 då köptes 2016. Har suttit sedan dess. Växte massa grön mossa på den och grejer här innan den fixade en liten lätt tvätt nu. Startade, inga problem efter att ha suttit 5 år. Bara vrida på nyckeln, tvätta den, åka till besiktningen. Och inga bekymmer. Det var tydligen lite kommentarer om att reflektorerna inte var helt 100%iga, men har väl sett värre, kanske. Se här. Ja, det går inte att se så bra nu kanske. Det kanske är enklare att se när lyset är på. Men det här är i alla fall Volvo 240 GL från 1990. Och varför bryr vi oss om denna då? Jo, den kanske inte ser så himla grann ut på utsidan. Den har ju bara fått en liten lättvätt. Men om vi tittar in i bilen här. Rena fina säten. Ligger lite skräp i. Tittar över inredningen i övrigt så här. Handskvacket. Ordning och reda. Ligger papperna. Baksätet. Allting är tipptopp skick. Som nytt här skulle jag vilja säga nästan. Åtminstone bättre än i någon bil sån här gammal Volvo jag har haft. Åkt i innan. Så. Gummidamasker. Fint skick. Vi hoppar in här. Sätter oss. Så får vi kanske förklaringen här till varför det är så här. 9891 mil har den tydligen gått den här bilen. Och det kanske inte finns så jättemånga 240s kvar som det är så. Här är det väl någon uppgraderad stereo va? Men jag vet inte. Blaupunkt, den är inte modern i alla fall. Auto reverse, älta. Nej, jag vet inte. Jag vet inte om jag någonsin har sett en original stereo i en sån här gammal bil. Men ja. Skriv gärna vad ni tror här i kommentarerna. Hur mycket tror ni den här bilen är värd? Vad skulle ni vara villiga att betala för den? Är det någon som är intresserad av sådana här gammel Volvos? Förutom superentusiasterna då kanske. Det kanske är lite skillnad på vad man själv hade betalat för det och vad man tror att den är värd. Så kommentera gärna så vad ni tror här. Vi kanske skulle behöva tvättas lite mer för att synas. Jag tänker att vi tittar på om vi ser om vi kan hitta lite dåliga grejer på den här som behöver förbättras lite grann. Här är det något kladd. Det är nog bara att tvätta tror jag. I övrigt. Taket glänser ju fint här. Titta på bagageluckan här lite grann. Här har vi buckla. Och jag vet inte om man kan se det här men tyckte i ljuset förut att det såg lite småbuckligt ut på vissa ställen här möjligtvis, men
kan vara så att jag lurar mig själv. Tittar här. Här är det möjligtvis någon som har rostskyddat lite. Här i kanten på skärmen. Och i hela skärmarna här ser det ut som det är någon har, inte där framme kanske, men här bak. Och det målas med lite rostskyddsfärg. Turbinfälgar. Vi tittar här övrigt, nederkant. Brukar man ju hitta spännande saker. Här ser det ut som jag behöver förbättras lite granna. Klassisk rostställe bakom främre hjulhuset. Men i övrigt skärmkanterna här ser ju toppen ut. Här är någon repa. I övrigt ser det ju toppen ut här. Huven. Grymt skick. Om än lite smutsig. Vi får se här. Här hjulhusen ser toppen ut. Det är här bakom det är lite rost. Här bakom rostsamlarlisten som den ökänt kallas. Har vi på dörren lite granna. Dörrar tycker inte jag i hela världen. Eftersom de kan man ju ändå byta ganska lätt och hitta kanske andra. Se om vi kan få upp. Så. Då var vi under huven här då. Se vad vi hittar här. Ingen stor överraskning. Men om man tittar på plastkärlen så tycker jag det ser himla bra ut. Se om det är någon kylvatten är där. Men det verkar ju vara. Kanske behöver fyllas på lite grann där. Så kan det ju vara när det har stått länge. Övrigt här. Lite tvätta kanske. Inte hade varit fel. Ja. Så ser det ut i en 30 år gammal bil tydligen. Tycker det hade inte varit något större problem att städa upp den här och få den i toppskick. Här 244. Lite märkning. Warning attention, roterande fläkt. Ja, det var inga elfläktar på de här. Kan man ju alltid förvara lite extra olja så här framme också. Det är ju käckt. Brake boosten där och lite bromsolja. Den här har väl antagligen sett bättre dagar när den har stått nu så himla länge. Ser ju inte för vacker ut alltså. Men så blir det med bilar som står länge. Körs de inte så är det ju ingen som servar dem heller såklart då. Så. Det är väl bara att byta. Jag tycker själva behållarna ser ju rena och fina ut. Så rena och fina jag aldrig har sett. Vita, inte missfärgade. Så. I övrigt, motorn är ju lite ärgad här då. Det kanske är lite tråkigt men. Både här på toppen och på insuget känns det lite ärgat. Men blocket ser väl ganska fint ut. Tycker jag. Sen är det väl dags för byta remmar och allt sånt här som har blivit gammalt bara av att stå. Rostiga slangklämmor och grejer. Men det är ju bara rosten bakom hjulhusen egentligen som är något att säga om. I övrigt är det ju bara städa och putsa och serva lite lätt så är det ju top notch sen. En blå 240 från 1990. 31 år gammal.
besiktning vartannat år, skattebefriad. Den här kan någon åka med resten av livet om de vill. Eller om de har plats så kan de ju ha den stående och bevara den för eftervärlden om de känner, om de är lagda åt det hållet. Men jag tycker nog att bilarna ska användas. Det är väl ingen Super Deluxe specialvariant detta, utan det är en klassisk GL. Om jag inte är fel ute, så att det är väl lika bra att använda det och njuta av det. Oj, sicka styva fjädrar. Det är allt sånt här man känner, man är van vid såna här bilar sen innan, och så helt plötsligt så kommer man till en som är lite mer välbevarad, så känner man att allting är mycket tajtare. Se. Låst här, ja. Ska vi ta oss en koll i bagageluckan också. Bara för skojs skull. Så, då var bagageluckan öppen här. Tänkte vara lite nördig här och filma klistermärken och annat. Hur man använder domkraften sitter kvar där. Här inne sitter något originalklistermärke också. Lång last står det där. Och då kan man ju öppna den här luckan, fälla ner den här armpuffen i baksätet, så kan man sticka in långa saker här. Här ligger ju det här plastskyddet, det är väl det som sitter under motorn där fram. Men i övrigt så kan man ju se här, det är ordning och reda på grejerna. Reservhjulet. 30 år gammalt antagligen. Så det är kanske inte så jädra bra skick, men det ser ju snyggt ut i alla fall. Originaldomkraft och verktyg och triangel. Och jag tänkte titta lite på den här mattan här. Tyckte jag ju var spännande. Det var den snyggaste bagagemattan jag har sett i en 240. Så, har vi zoomat ut lite. Så här ska det se ut. Kanske en liten dammsugning på detta också, så man blir av med all sten och jäkelskav. Lägger jag i den här mattan som någon har lagt här. Så kan man göra om man vill hålla det i ordning. Det här skyddet kanske man ska tvätta lite innan det sätts tillbaks. Och när jag öppnade den här luckan så var det faktiskt så att satt nästan fast i gummilisterna. Den har nog varit stängd väldigt länge. Så kanske smörja in, det är mycket skit som har fastnat här på ytterkanten på den. Jag smörjer in de här listerna lite så de inte går sönder nu när de har blivit gamla och torra kanske. Men Skånebil har tydligen sålt den här någon gång i tiden. Så, där har vi Volvo 240 GL från 1990 med mindre än 10 000 mil på mätaren. Det var nog det. Såg en lite rolig detalj här, att det finns på den här dragkroken plats för att ha el på båda sidor om kroken. Om man har beslutsångest. Så kan man få bestämma här. Här är ju en klassisk 240 grej. Har det hoppat loss lite granna. Från klipsen här. De här sidolisterna är ju något som nästan alltid lossar. Kan vi ju titta på den här bilen här bakom. Här ser ni ju klassisk 240 rost kommer. Där sitter den tillbakasatt faktiskt. Som jag har gjort. Här. Där sitter den också. Men den sitter inte helt toppen kanske. Den här har jag satt tillbaks nyligen, för de lossar ju. Och jag listade bak som
Och de här dörrlisterna är ju alltid lite så där med. Räcker ju att de lossar ett klips och så åker den lite framåt eller lite bakåt och så öppnar man dörren och så fastnar de i grejer här då. Här har vi en som är lös och här bak är det löst också då. Så. Ja, så är det. Det är plastklipp som sitter där innanför och de blir gamla och sköra med åren. Här sitter ju alla listerna på plats. Inget som har lossat ännu. Och här sitter det bra. Här är det bortplockat. Torkararmarna till rutorna. Någon vill ha en helt originalbil så får de återställa de här. Kanske det är lite lätt meningslösa armarna där. Här är ju stoppen kvar till dem. Men listerna i alla fall tittar vi på. Listerna sitter kvar. Överallt. Här är det lite rost bakom på dörren. Här har det börjat lossa lite då. Här kan man ju vara lite kluven till kanske de listerna. Vill man bevara sin bil så kanske man bör plocka bort dem. De samlar ju massa rost. Men vill man ha det original så får man ha dem kvar. Listerna sitter bra. Det är bara här bak som har lossat. Och jag tänker inte försöka trycka tillbaks det, för de ser väldigt rostiga ut, de här klipsen. Det kanske är bättre att byta dem. Här har vi någon liten repa också. Men i övrigt så ser man ju mossan som har växt på bilen här. Får tvättas lite mer noggrant den här bilen. Innan den kan anses vara okej, tycker jag. Men det var det för idag. En rolig utflykt här. 240 gånger 2. 940 gånger 2. Det var det. Hoppas det finns de som uppskattar att se det här. Och bilen är inte såld ännu. Så att är det någon som är väldigt sugen så får man höra av sig väldigt fort här. Kan jag vidarebefordra det här. Men den är på väg att säljas det här, så att snart finns den inte kvar. Tack för idag, slut för idag.